Vakna. Snälla John. Vad säger du nu? Det går ju vart som helst. Det säger han bara. Han har fått permission, den här killen. Han har lämnat sin gravida fru hemma i 3 kvällar i rad. Den har live ju. Och jag har fått egen tid, jätteskönt. Men med det sagt... Jag har kastat ut mig 3 kvällar i rad. Jag har inte fått gå hemma och gå ut. Jag ska ha egen tid. Nu försöker han hitta något för sitt dåliga samvete att han lämnar mig. Så var det ju inte riktigt, John, att jag sa till dig att gå. Nej. Va? Nej, så var det. Nej. Toppen. Vet du vad? Välkommen till en ny jävla vlogg. Alltså äntligen kan jag vara ärlig med er igen. Alltså varför jag har varit så dålig på att blogga är ju för att jag ett har varit helt död. Alltså mina gravidhormoner har varit liksom någonstans där jag aldrig upplevt innan. Hon ljuger, hon bara suttit och lägger till sängen och chilla och äter ett glas. Oh. Är du klar? Vad har du gjort? Alltså, jag vet. Nej, alltså jag har verkligen inte mått toppen. Alltså... Jag har varit så trött. Och när man var det med Ivy, då hade man ju liksom inget barn att tänka på. Då kunde man ju såhär, men jag går och tar en nap eller jag gör det här. Men nu, jag kunde ju inte det, utan nu hade jag ju bara... Nu var jag ändå tvungen att vara liksom, jag var tvungen att jobba, jag är tvungen att ta hand om Ivy. Så att jag har varit helt slut. Nej, så att jag verkligen var... John, nu såg jag dig. Sluta. Så jag har varit helt slut och nu äntligen kan jag vara ärlig igen och komma tillbaka till mina vanliga vloggar. Och det här är faktiskt sista vloggen på ett tag hemifrån Stockholm. Exakt. För att du och jag åker till La Spagna. Säger man så, John? Nej. Spanien bara. Mm. Ja, vi åker i alla fall till Marbella nu på onsdag när den här släpps. När den här släpps, då åker vi, för att våra flyg går klockan 6 och den här släpps klockan 7. Så nu är liksom, de vanliga bloggarna är tillbaka, I'm back, and I'm all yours. Inte all yours, men... Nej. Min. Och din. Och den. Exakt. Herregud, vi har så mycket att prata om, hörni. Ska du berätta? Och hallå, ni måste ha lyssnat på min och Johns podd. Alltså... Två. Jag tycker att det här är så kul, för att det... Skitkul att göra det tillsammans med John. Det är också en helt annan podd från min och Alice. Så nu får jag äntligen typ snacka om mina relationsproblem med John. Jag får snacka om mitt föräldrasnack. Jag får snacka om min graviditet. Inte att jag inte får det med Alice. Men bara så här. Vi försöker liksom hålla det till dem som lyssnar. Jag vet inte hur intresserade de har varit av så här. Ivy var så här i natt. Ivy sov inte. Så nu finns det en podd för det. Jävligt kul. Men idag är det söndag. Den är bakis. Mm. John är jättebakis. Du och jag har toppen, eller hur? Ja, du och jag har toppen. Vi ska få till. Ett till blåbär. Vem är det? Alltså det blev... Alltså jag är smart. Jag vet inte exakt när jag ska sluta dricka. Men alla grabbar, de vet inte. Nej. När vi var innan, käkade, tog några drinkar. Sen blev det några grabbar som jävlar som kom. Sen från ingenstans ska vi ta bord. Oj. Ska vi? Oj. 5 flaskor. Jag tror inte det är absolut ens. Men gud, John. Du ska på stort. Jag tog en drink. 1,5 från... Ja, det var ju värt. Ja, mm. Nej, men jag känner så här. Det är inte värt för mig att bli så full alltså. Nej. Det är det ju inte. När man har barn. Nej. Jag förstår. Men med det sagt så vill jag bara säga att... som sagt, det är söndag. Men vad gör du? Varför tar du av det? Men John... och jag ska faktiskt gå och podda snart, så egentligen hinner jag bara äta frukost och sen måste jag gå och podda. För idag poddar jag och Alice dubbelavsnitt. Vi ska faktiskt dels podda med Valentin från Bachelorette. Alltså det är min favorit från start. Han verkar vara en såhär genomgod människa. Hade jag inte blivit upp med John så hade jag inte blivit upp med Valentin. Absolut inte. Nähä, varför inte? Han blev ihop med mig. Ja, om jag inte var ihop med dig så hade jag nog blivit ihop med Valentin. Jag hade fortfarande blivit ihop med mig. Nej, jag hade blivit ihop med Valentin faktiskt. Nej, hade vi inte. Jo, det tror jag faktiskt att jag hade blivit. Nej. Jo, det tror jag faktiskt att jag hade. Sen vet inte jag om det är ömsesidigt från Valentin, så jag kanske ska fråga idag vad han känner för mig. Ska absolut inte. Men det avsnittet släpps också idag, så in och lyssna på det. Och sen ska vi podda ett extra avsnitt för att jag åker till Spanien, hon åker bort. Så vi måste förinspela också, så att det är därför vi spelar in dubbelavsnitt. Men nu börjar vi laga frukost.
nu är äggmackorna klara. Och alltså det är så jävla gott. Wow. Sen vill jag bara säga en grej. Det är så många som har skrivit bara, nu måste du berätta mer om graviditeten och allt sånt. Självklart kommer jag svara på allting sånt. Jag tänker att jag kan göra det när vi är i Spanien. För då kan jag sitta mer, jag kan sitta ute på terrassen, vi kan prata lite. Sola lite. Sola. Mysa på alla. Men också svara på alla frågor som ni liksom har ställt. Mm. För nu kände jag mest att jag ville göra en vlogg. För det är så många som har varit besvikna på mig och bara, var är onsdagsvloggen? Vad händer med söndagsvloggen? Ja. Ja, det är inte olikt dig. Så att liksom onsdag var jag tvungen att ta ledigt för jag faktiskt var så trött. Jag kände bara, Jon, du pratar i varje mening jag pratar i. Vad vill du den här gången? Nej, jag ville bara säga att det var olikt dig att visa onsdagsvloggen. Ja, det är väl väldigt olikt för mig att ta ledigt överhuvudtaget. Ja. Men jag kände att jag skulle få göra det. Och sen söndagsvloggen blev ju att jag bara ville dela med mig om nyheten. Och nu kände jag, okej. Jag har inte ätit en vlogg på en vecka. Så här kommer först en vlogg och så tar vi gravidsnacket i nästa vlogg i Spanien, tänker jag. Och då ska vi se lägenheten. Nu ska vi se allt. Gud, jag är så taggad på att åka dit. Nu ska jag äta upp det här. Och sen beger vi oss mot poddstudion. Det här är en grej. Oh, gud. Det här är verkligen en grej som har hänt sen jag blev gravid. Jag kan. Gud. Jag kan inte svälja tabletter. Gud, det är hemskt. Jag kan inte, alltså bara jag stoppar min tandborste lite långt i halsen eller bara jag typ borstat händerna så typ vill jag kräkas. Min lilla Levaxin-tablett som jag tar på morgonen. Jag vet inte om ni såg hur liten den var. Alltså den syns knappt. Jag får inte i den. Jag måste ha vatten. Och även om jag tar vatten så typ fastnar den i gommen. Så jag måste liksom. Och få värsta kvällningarna. Nej, alltså det är hemskt. Så de här hittade jag på apoteket. Och alltså de har varit goals för mig, kan jag säga. För det här är ju tuggtabletter. Alltså jag hade de här först. Och jag kan säga såhär. Jag kan inte ta tabletter just nu. Alltså det går inte för mig. Alltså det är fruktansvärt faktiskt. Så att, nu har jag typ börjat må illa lite av de här också. Men det är ändå så nice att man kan tugga. Och det är exakt det. Jag vet inte vad de sa, men det är exakt så här. Det är antalet vitaminer och folsyra och allt som du behöver. Maxa dig två stycken såna här. Det var typ en räddning för mig, för jag var så här, jag kan inte ta tabletter. Alltså jag kräks bara jag tar jättesmå tabletter. Nu byter jag om. Sen åker vi och poddar. Ja. Alltså jag har en familj i det här huset som bor. Och de har, jag tror att det är 2 eller 3 barn. Varje gång jag går förbi det här, den här lägenheten så skriker barnen. Och då tänker jag varje gång, vad har vi gett oss in på? Hör ni? Det är väldigt mycket tjafs där inne. Det är, alltså en jättetrevlig familj, jag känner dem, men det är alltid att jag hör massa barn som har olika viljor. Och då tänker jag verkligen, så. Vad fan har vi gett oss in på? Alltså, jag är livrädd för det som ska komma skall. Alltså, ni har skickat mig så mycket kärlek. Så att jag har typ blivit lugn tack vare er. Men när jag tänker på allting och när man pratar med människor, då är alla så här, åh nej, det är värsta förändringen. Håll er till ett barn. Alla är verkligen så. När jag är så här, hur är det att ha 2 barn? Är det så stor skillnad? Då är de så här, det är natt och dag. Och alltså jag kan ju tänka mig också till exempel nu har John Ivy och klubben podda. Men har man 2 barn, då måste jag alltid ha 1 barn. Och John har 1 barn. Så det är också en ovana, tror jag, att det blir så här, nu har man så mycket egen tid som man inte tänker på är egen tid. Men har man 2 barn, då kommer någon alltid ha 1 barn. Så ja, det kommer bli en omställning såklart. Men jag tror framförallt att det kommer bli en omställning för John eller för alla pappor. För att oftast så har mammorna liksom, man har varit hemma och ammat, man har varit mammaledig. Ofta säger jag nu. I alla fall i mitt fall är det ju så. Så jag är redan fast, eller vad man ska säga. Så jag är redan van vid att vara fast. Men John har ju mycket mer fritid än vad jag har. Eller så här, han har aldrig varit fast med att amma, eller det har aldrig varit några sådana grejer. Så jag tror att för honom kommer det bli en större omställning än vad det blir för mig. För att jag är redan inne i det här, så att vi kan lika gärna köra på. Så här står faktiskt en voj lägligt nog. Vi kollar om den är ledig. Yes, den var ledig.
Då åker vi mot poddstudion. Ja, då är man äntligen framme. Och jag lovar er, bara för att jag ser så här trött och sliten och hänger ut, så kommer Alice komma med världens glam. Jag lovar er. Det är alltid så. För den här kvinnan alltid orkar sminka sig. Men det är så när man inte har barn, va? Jag vill tro det. Var är alla? När vi poddar på helgerna så brukar vi alltid mötas här nere i lobbyn. Men nu är ingen här. Har de satt igång utan mig eller? Alice kanske inte är här än. Åh, herregud. Om man blir anfådd. Jag hade glömt det. Men gud, vi har som sagt så mycket att prata om. Herregud, jag har så mycket frågor till er. Och jag vet att ni har ställt mycket frågor till mig. Och jag ska svara på allting. Tänk, vi tar dem lite pö om pö. Lite i den här vloggen, lite i nästa. Och så vidare. Nej men hej, Viktor. Är Alice där uppe? Nej. Nej. Vart ska du? Det är så jävla kul. Alltså gud, oh my god. Viktor tänkte pranka mig och låtsas som att vi inte hade bokat tid. Ja. Då hade jag lackat, vet du varför? För att jag skrev i morse. Ja, det gjorde du. Men vi svarade inte, vi kanske inte såg det. Jo, William svarade. Gjorde han? Okay. Jag tror han hjärtar min kommentar, som han alltid gör. Ja, jag fattar. Åh, herregud. Så trött. Har du sprungit maraton eller? Jag är gravid. Du är gravid, ja. Du bara, jag är typ vecka två. Ja. Ja. Hej, darling. Hej. Hallå. Hej. Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Jag mår bra. Jag äter ett blåbärsgröt. Mm. Du är blå på tungan. Måste du vara sminkad idag? It's for you. Eller för våran gäst? Är det för Valentin? Ja. Våran bachelor. Vet du, jag har en dröm. Nej. En dröm? Vad är det då? Det är att du följer med mig på lägenhetsvisningen. Oh my god, det är min stora, stora dröm. Vilken tid dock? 12:30 eller någonting. För att jag måste dra ja, 12:45. Ja, men vi hinner bara in ut. Toppen. Här sitter jag med kameran redo. Jag vet inte om jag kommer få asyl i vädret det här avsnittet. För att Klara har längtat efter att du ska få. Klara är en upptagen kvinna. Vill bara säga det. Gravid dessutom. Gravid dessutom. Take it away. Mm. Nu har vi etablerat det. Hej Valentin. Gud vilken man. Nej men du är helt såld. Ja gud jag är helt såld. Så ni som vill dejta Valentin. Kan du göra det till bachelorette? Nej till bachelor. Men alltså hade man inte suttit här nu gravid och ett barn. Nej men säg inte för mycket nu. Nej. Men då hade man ju kunnat ta honom tycker jag. Han var otrolig. Han var otrolig faktiskt. Det ska han ha. Men nu, Klara är ju utbildad mäklare. Så att hon är ju inte bara min bästa vän, också min mäklare. Så nu ska vi på lägenhetsvisning för jag har ju fortfarande inte hittat ett hem. Jag är jättestressad för din skull Alice. Ja, jag förstår det. Men du, vi ska ordna det nu. Okej, och när slutar den här visningen? Den började 12, så det är ingen stress. Okej. Nu börjar det regna. Nu börjar det regna. Så vi går, ska vi kolla två lägenheter eller en? Jag måste visa dig vad jag har sparat ner. Ska vi gå till den nu på Markvardsgatan? Ja. Okej, då går vi ditåt. Alltså ösregnade Alice. Det här är Tulegatan. Ja, jag vet. Alltså jag vet vart vi ska. Men det här regnet hade jag inte räknat med. Fy fan. Men kan vi inte bara se det som lite härligt sommarregn? Nej, nej. Men det är liksom inte härligt. Nej. Det är verkligen liksom, det öser ner och det är kallt. Det kommer komma så blöta katter den här visningen. Du bara, ska du sälja lägenheten? Ja eller nej? Vad ska du ha? Jag behöver tak över huvudet. Alice. Nej fy fan, vad hände med sommaren? Usch. Nu drar vi till Marbella det. Du, det gör vi verkligen. Gjorde du? Mm. Det ska jag och Ivy göra. Det gör lite ont som kommer vara ledsen ett tag. Ta TB-sprutan ska Ivy få göra. Mot fästningar, för det är så mycket på Öland. Och sen ska jag också ta den. Jag ska också vara mycket på Öland. Nu går vi in. Vet du vad som är grejen? Mm. När man kollar på treor. Mm. Ett, du tävlar med par. Vilket är skitjobbigt. Mm. För det är exakt samma för mig. Mm. Det kan bli jävligt dyrt. Två, mäklaren kollar på den som att du är nobody. Då ska vi göra det jävligt klart för honom. Ja, clearly han inte svarat mig på sms. Nej, det ska vi säga. Mm. I may not to be pregnant, but I'm a serious buyer. I'm rich, kan du säga. I'm a serious buyer. Mm, ja, säg det. Ja, säg det. Alice. Ja, vi ska visa att vi är här för att stanna. Jag bara låtsas att how much do you want for this little... Little också, this... Little cottage. Apartment. Cottage. Got any bigger? Where's the big ones? Ivy. Ivy, varför säger Ivy till dig? Ni påminner så mycket om Ivy. Nu kommer det till par som ska tävla mot dig. Spring in. Varför är jag typ... Alltså jag var typ social
fobi, alltså när andra par ska kolla på min lägenhet. Mm, din också. Mm. Min lägenhet. Mm. Det här kommer att gå jättebra, Alice. Det här är den lägenheten vi har pratat om i podden som du har velat ha. Är det dubbelhakan? Nej, pulsen. Ah, ja. Våning 3. Jag får inte vlogga där. Det är klart jag får vlogga. Det är det. Är klart som fan får vlogga. Det här är ju... Va? Är det mindre? Så är det alltid. Men... Direkt hade man skott upp den här väggen. Så du gör det här huvudet öppet. Verkligen. Det här. Det är ju superfint. Fina detaljer. De här är små. Jag vet, de är vi svaga för. Dubbeldörrarna. Wow. Och de här hade sett jättefina. Fina fönster. Jag tänker att vi ska flytta upp här. Jag tycker om känslan att... att typ den här lägenheten är klar. Mm. Fast jag är ju som jag dig. Jag har svårt för det. Jag vet, för man vill ha det sinst nu liksom. Alltså även om det här badrummet är perfekt så vill ju jag göra det till mitt perfekt. Men du hade kunnat ju ändra små grejer. Mm, för att göra det till din grej. Mm, jag vet. Men det kanske inte hade varit det här. Liksom. Nej. Nej. Men den är ju fin. Mm. Den är ju liksom inte så att man tar bort den. Nej. Det är för fint för att du skulle ta bort det här liksom. Mm. Jag hade bytt ut den här. Ja, jag med. Till ett finare badkar. Ja. Gud, han är ju hemsk. Nej, men alltså, vet och sen gillar jag egentligen att ha en lucka för tvättmaskinen. Ja, verkligen. Så att det är liksom en, typ en trädörr eller någonting. Jag bygger ut för långt. De har inte måttat. Nej. Ja, vi går vidare. Älskar utsikten. Ja, den är... Älskar utsikten. Jag är väldigt svag på vad man tittar på. Mm. Ja, oj, vad fint. Och vad skönt att kunna ha så öppet när man sover. Underbart. Mm. Vet du vad det enda jag tycker är lite synd med den? Oj, vilken skön säng. Kan den också ingå? Känn, sätt dig. Jag var äckligt att lägga i någon annan säng. Nej, men sätt dig. Wow. Så här kan jag sova. Du? Men vi går upp på balkongen och kollar också. Det här var ju supermysigt. Jag hade blivit bäst i småsasolare. Ja, verkligen. Hon ser så trevlig ut där nere. Jag vill hänga med henne också. Men älskar grönskan här nere också. Mm, men det här och att känns... du kommer högt upp. Det här känns som en så här lugn innegård. Jättemysig. Älskar. Vet du? Jag gillar den här lägenheten. Jag är bara lite ledsen att man inte kan öppna upp mellan kök och vardagsrum. Jag tycker vi går tillbaka till vardagsrummet och känner av. Knackar lite. Mm. Nej, inte knackar. Jag tror att det är ganska kört där. Den tror jag är ganska körd. Mm. För de har redan gjort två öppningar. Jag tror inte du får göra mer. Mm. Men vi måste gå till vardagsrummet och känna vad du kan. Om det känns så lite som vi kände första gången. Gud, jag måste typ... Gud, vet du, jag får så här typ en madicken-känsla här uppe. Det var så här mysigt, för man kommer vid takåsarna. Mm. Och det var så här tyst och ljuvligt bara här uppe. Mm. Nej, det här sålde mig. Den här balkongen sålde mig. Så, nu är jag hemma igen. Det ger mig bara puss framför kameran. Jag såg att du kom in här, du gav inte med en puss förrän ska man gå uppe. Jag blir som dig, jag bara säger. Skäms. Skäms. Hej, mina älsklingar. Är vi vänner eller? Vänner, det hoppas jag verkligen är. Ja, du menar om vi bara är vänner? Nej, det hoppas jag verkligen inte med andra barnen på väg. Det känns jättestressande faktiskt, om precis så blir jag faktiskt livrädd. Då vill jag bli... ta dig och fundera det. Vet du vad, John? Ja. Jag vill bara säga en grej. På tal om kärlek. Alltså ni vet att jag älskar er. Jag älskar er. Många av er älskar mig, om jag får säga det själv. Men då har jag... Alltså jag har ju så många fantastiska, lojala följare. Och jag älskar att vi har byggt upp en community tillsammans. Alltså vi har verkligen gjort det. Och jag vill kalla er mina guocs liksom. Och ni ska kalla mig guoc. Vi är liksom guocsen. Vi är inte freecells. Så vi är guocs, baby girl. Och grejen är, jag är så tacksam för det här, för ni finns alltid här för mig. Och nu kanske det låter väldigt ytligt, men ni finns alltid här för mig. Och jag vill alltid finnas här för er, så om ni behöver hjälp med något så försöker jag alltid svara. Jag försöker finnas här, jag har pratat med vissa av er i telefon. För jag har två tjejer som mår jättedåligt som jag har pratat med i telefon. För jag vill alltid finnas för er likaväl som ni finns för mig. Men på tal om ytligt så vill jag bara säga, jag har alltså haft två tjejer som alltså från Australien har skickat mina persikor. Jag hade en otrolig tjej som skickade från Norge. Men det visade sig att när den kom så såg den exakt ut som mina persikor gör. Men det var äpplesmak. Och jag bara, nej. Alltså besvikelsen som fanns i mig. Och bara, du vet, jag ser den och bara, oh my god. Och så biter jag och sen bara, äpple? Nej.
Men då var det liksom flera av er som skrev från Australien och bara, de finns här, och jag bara kände så här, nej men alltså det här är för sjukt. Så är det två tjejer som har skickat alltså flera kilo från Australien till mig, och det här är ju de äkta persikorna. Och jag vill bara säga en grej, på tal om att låta som en kaxig jävla bitch, men jag måste få vara bitch. Jag är så trött på när några av er, även fast jag älskar er, men några av er skickar till mig fortfarande Haribo persikor. Det är självklart inte dem, de finns ju överallt, de finns ju för fan även på trötta OKQ8 liksom. Det är inte dem. Nej, det är inte dem, Ivy. Nej. Och det är inte heller liksom de här som finns på lösningsgodiset, även fast de är jävligt goda. Och även fast jag älskar Haribo persikorna, det vill jag också säga. Det är inte för att liksom kasta shade här. Jag älskar dem verkligen båda två. Men det är inte de som är mina äkta persikor. Mina äkta persikor är ju de här. Som har snopp på sig. Alltså de här är så goda. Konsistensen är helt perfekt. Så att jag njuter ju just nu. Jag har totalt 4 kilo. Ja, hej. Hej. Ja, hej älskling. Hej älskling. Vi har knappt pratat med att du ska bli stora syster älskling. Vi har knappt pratat om det. Va? Ja, ja. Hej. Hej. Oj, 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 oj. Hej. Oj. Oj. Det jag skulle i alla fall säga är att jag njuter så mycket. Och när man har de här äkta persikorna så måste man ju äta dem på riktigt. Och de blandar man ju då tillsammans med lakrits. Och egentligen så var det de här saltakona. Ni som lever vet vad jag menar. Och ni som testar dem vet vad jag menar. Jag försöker lägga in en bild om jag hittar dem. I så fall är den här. Annars kom det ingen bild, för då hittar jag dem inte. De här saltakona. Hej älskling. Hej älskling. Vill du vinka? Ska du vinka, Ivy, eller ska du dansa? Ja, ska du dansa då? Ja, dansa! Dansa älskling! Jag är här, kan hålla i mig. Ja, sorry. Ni som vet i alla fall, de här var otroliga. Och det var de jag brukade blanda... Hej! Hej! Det var de jag brukade blanda med mina persikor. Men nu finns tyvärr inte de längre. Så om de finns till exempel i Australien får ni jättegärna skicka dem också. Men jag har inte hört någon som vet om de finns. De är i alla fall otroliga, och de brukade jag blanda tillsammans med de här. Men eftersom de inte finns längre så har jag nu börjat blanda dem tillsammans med Salta S. Och alltså det här är en otrolig kombination. Jag tror inte att ni förstår, men alltså den här mackan är otrolig. Alltså den har allt man vill ha. Den har liksom salt, och den har lite surt, och den har sött. Otrolig kombination. Mm. Wow. Wow, wow, wow. Går. Nu snälla jag. Så trött. Jag kan i alla fall säga, det behövs en tyst minut. Men jag lägger det här bakom mig nu. Men jag önskar att ni kunde testa. Ta en tyst minut då. Men de finns inte att köpa i Sverige. Jag är så ledsen. Men jag är så oerhört tacksam för er. Jag har ju liksom dealers nu i Australien. Ni måste bo kvar i Australien så ni kan fortsätta skicka till mig. För jag vill aldrig mer vara utan dem. Jag trodde ju aldrig mer att jag skulle smaka dem. Men nu är det liksom 4 kilo. De är otroliga alltså. Wow. Men på tal om en annan grej om. Ja. Jag var ju kollad en lägenhet till Alice nu. Mm. Jättefin. Ja. Men då fick jag en känsla. Ska vi sälja den här lägenheten? Fast jag älskar den. Jag kanske vet. Alltså, vi har pratat lite löst om att så här, ska vi sälja nu? För eftersom vi ska få en till bebis kanske blir trångt här. Å andra sidan så har vi ett rum som de kan dela på. Jag menar, Ivy är så liten så hon behöver inget rum nu, och den andra bebisen behöver ju definitivt inte ett rum. Och Ivy sover fortfarande i vårt rum. Och jag tror, planen är väl att bebisen ska sova med dig och mig, och Ivy sover i sin säng bredvid. Mm. Så egentligen behöver vi inte mer space. Men det är mer bara att veta att man gillar att få luftiga känslor om de börjar, alltså så att de kan leka och känna sig lite, det är lite öppet liksom. Men när jag var där kände jag verkligen bara, gud, är det dags för oss att sälja nu? Ja, men kanske alltså. Men antingen är det hus då, eller en stor lägenhet, men då måste vi bli så jävla rika, ja. Båda delarna behöver vi jävligt mycket pengar. Ja, vi måste bygga upp oss. Är det dem du vill ha? Nej. Ivy. Nej. Hur som helst, nu ska jag äta upp den här. Och sen har jag beställt lite pasta posto, som antagligen kommer snart. Men sen ska jag gå och träffa en vän, så jag vet inte om jag kommer hinna äta den. För nu liksom har det bara dragit ut på tiden. Så vi får helt enkelt se. Men vi hörs om en liten stund igen. Och maten han och jag beställde Alfredo-pasta, som jag nästan alltid beställer. Eller pasta pomodoro. Och sen deras otroliga, nu ska vi säga, krispiga kyckling. Alltså den här är otrolig. Alltså den är så krispig och god. Så att, alltså jag vet inte vad det ska ta vägen. Alltså jag äter ju också den här som en grått människa. Wow. Det smakar ju. Det smakar.
Mm. Det är väldigt viktigt att hon får äta den själv och inte att jag ger den. Mm, det smakar god. Wow, wow, wow. Wow. Gud, nu blev det en sån här grej igen att jag bara glömde blogga. Men jag har varit och hälsat på en tjejkompis. Och efter det så har jag bara varit hemma. Vart var vi sen? Jo, jag och John stack till Raw, käkade lite sushi. Och nu är vi hemma och nu bara kände jag typ så här, gud, jag är hungrig igen. Så nu tänkte jag göra lite toast och sen typ se på något avsnitt. Men jag är så trött. Alltså jag vet inte om det här känns som att man är tröttare den här graviditeten än vad jag var med Ivy. Men jag kan säga så här att jag tror att när man väntade Ivy, då kunde ju jag typ vila, som sagt. Jag tror jag sa det innan i bloggen, men då kunde man ju vila när man väl var trött. Nu är det ju så här, jag måste ju ta hand om Ivy även fast jag är trött. Och jag måste jobba även fast jag är trött. Så att jag är helt, alltså jag kan säga, jag är helt slut. Alltså jag har varit helt slut och jag är helt slut hela tiden typ. Så det ska också bli jätteskönt med Spanien. För där är jag typ så här förinspelat allt jobb. Så det enda egentligen jag har att göra är typ då att fota och vlogga. Men jag har liksom, allt jobb är typ klart. Så det känns faktiskt väldigt skönt. Och jag tror verkligen jag behöver det. Dels för min hjärna. Jag har känt typ på sista tiden att så här, jag typ har överjobbat och stressat lite för mycket liksom, för att jag bara känt det att så här, typ nästan känslan av att så här, jag går fan in i väggen snart. Plus det är gravid, plus det är Ivy. Så det har varit mycket liksom. Så det ska bli skönt med en paus med Spanien och få lite ny energi. Känna lite inspiration igen och bara typ få vara med familjen och bara slappna av typ. Så det ska bli jätteskönt. Det känns typ helt overkligt att få åka dit nu. Och nu har jag börjat se lite bilder därifrån och känner bara så här, wow, jag längtar. Alltså jag längtar så mycket. Men jag måste bara säga att så här, fortsätt skriva till mig ni som är gravida. För det är så roligt att vi är på den här resan tillsammans. Älskar det. Och det är så många också som är typ så här, men gud, måste vi vara typ i samma vecka för att liksom så. Och jag är ju nu i vecka 14. Så det är väldigt tidigt som sagt. När jag gick ut min graviditet med Ivy så tror jag var ju typ vecka 20 tror jag. Men jag gick ut tidigare den här gången. Dels för att som sagt det var svårare för mig att dölja magen den andra gången. Och dels för att jag har mått lite dåligt just att jag har varit trött och dött mycket. Så jag typ inte kunde leverera till er på det sättet som jag vill leverera. Och jag har typ varit för pirrig ärligt talat också för att inte få säga det här till er. Så att jag har varit lite så här att skulle någonting hända, peppa ta i trä att det absolut inte händer någonting. Men skulle någonting hända så kommer jag ändå dela med mig av det till er. Så jag tog det beslutet utifrån att jag kände att båda delarna kommer jag dela med mig av liksom. För att jag delar ju allt med er. Så att det kändes ändå liksom okej. Och jävlar vad rökigt det blev här. Men ni får inte missa nu att lyssna på vår podd, min och Jons podd, där vi pratar just om det här. Alltså vi kommer prata om allt så här mellan alltså, familjelivet men också relationsproblem, vardagsproblem. Att vänta nu andra barnet under 2 år, det är därför podden heter 2 under 2. Alltså 2 barn under 2 år, det är kaos. Känslor och tankar man kan få av det. Men också typ, vi kommer även ta upp era problem och att vi tycker till som par. Att John kanske tycker på ett sätt, jag tycker på ett annat sätt. Och så bara liksom en relationspodd helt enkelt. Så det känns skitkul. Ni får inte missa den, för den släpps ju nu varje måndag. Så det kommer bli skitmysigt. Så, gör vi med det. Men nu tänker jag som sagt att jag ska njuta av den här toasten. Och hoppas att ni är glada att vloggarna är tillbaka. Och sen får vi se lite om Alice budar på den där lägenheten. Jag tror att vi bestämde att så här, den var jättefin, men lite beroende på vad priset blir. För hon kan hitta bättre. Men den var fortfarande jättefin. Så att får hon den till lite rimligt pris, då är det fortfarande. Men jag har inte riktigt koll på just nu hur marknaden är. Om den är kaos eller om det blir överprisat. Eller om hon kan få det till ett hyfsat pris. För då är det verkligen värt det, för den var superfin. Nu ska jag som sagt njuta av min toast eller toast. Så jag tänker att vi ses på söndag igen. Och då ses vi förhoppningsvis från Spanien. Och det blir så jävla nice. Så vi kommer där 2 veckor. Och sen, ja men gud, vi har massa planer på sommaren. Så jag tänker att ta allt då. Men, så vi kommer ha mycket, mycket vloggar från Spanien. Ni kommer få se allt. Och mer graviduppdateringar. Jag kommer som sagt dela med mig av allting. Så det är så många som frågar allting och ni kommer få svar på allting snart.
Jag tänker som sagt, jag tar lite på om på så att inte ni som inte är gravida eller ni som inte tycker det är kul behöver inte tycka att det enda jag pratar om är gravid. Så jag tänker jag tar lite på om på så får alla lite det de vill ha. Och nu börjar faktiskt den här mackan bli klar. Och med det sagt så säger jag faktiskt tack och hej. Glöm inte att jag älskar er. Och tack återigen för all kärlek ni har skickat mig och John. Jag blir så glad för det. Och tack för all pepp, allting. Och vi ses snart igen. Love you, bye.